Detta projekt handlar om materiellt återbruk och jag har fokuserat på material främst från möbler inom offentlig sektor som klassas som skräp efter sin första livscykel och som även de samtida återbruksföretagen har svårt att ta hand om och ge nytt liv. Vad kan jag som aspirerande designer och inredningsarkitekt skapa av detta material? Hur kan det se ut och hur kan jag genom detta utveckla nya idéer, produkter, system och tjänster som kan utgöra grunden för ett nytt designparadigm och en ny estetik för framtida cirkulära möbler och inredningslösningar. Möblerna jag visar här i utställningen utgör en del av hela mitt projekt och är tillverkade av gamla laminerade bordsskivor som av olika anledningar inte har kunnat återbrukas som just sådana. Av dem har jag istället skapat nya karaktärer och funktioner som berättar något mer och bortom vad originalintentionen för materialet var. Med enkla medel och få ingrepp har jag transformerat skivorna och skapat något helt nytt och annorlunda. Ledsagad av mängd, format och form har jag arbetat utifrån en slags omvänd designprocess där det givna materialet har varit en aktiv samarbetspartner. Något som både äggar mig och utmanar mig som designer samt spär på min ambition att addera nytt värde till material och förlänga dess livscykel.